fisken uppe i den större salen klockan 11:15. Den har ingenting med vegetarianism eller djurens rätt att göra, förutom att jag har vänt på perspektiven. Så att det handlar om en jättebläckfisk som äter upp människor istället för att människor äter upp djur. Kan ni komma på om ni vill. Men nu, och jag måste också säga, jag har varit vegan i 20 år och det är så fantastiskt att komma in här idag och se liksom, det är en helt annan bild än vad jag är van med. Liksom, det är människor i alla åldrar och det känns som att det är helt rätt där med att vara vegetarian plötsligt. Det har varit fel i 15 år, men nu är det rätt. Underbart. Och det skulle jag gärna vilja att vi provar att applådera en gång för dem. Det går bra. Vegovisions första föreläsare heter Erika Palmkrantz Assis och är något så fint som raw food-drottning. Då kan vi väl applådera en gång till. Knarkkungar har jag hört talas om förut, men raw food-drottning, du får gärna komma fram här lite grann här så att man, vad är raw food, bara så att alla är med på vad det är det här ska handla om? Ja, det är vegetariskt. Vänta lite, först Erika. Nej, då får vi sätta på den lilla knappen. Så, ja, vad är raw food egentligen? Ja, egentligen så är det vegetarisk mat fast den inte upphettas. Inga stekpannor eller kastruller. Så att det är frukt, grönsaker, nötter, frön, alger, skott, groddar, kallpressade oljor, honung om man vill använda det, superfoods, vissa sädesslag som inte upphettas då över 42 grader, med magiska 42 grader. Okej. Och hur blir man raw food-drottning? Ja, det vet inte jag heller. Man skriver en jävla massa böcker. Jag har skrivit 9 böcker, så det är 3 av dem som jag har här. Varmt lycka till och hoppas ni får trevligt och intressant. Vi ses om en stund. Ja. Ja, fint att få se så många här i det här busvädret. Att man ens kommer ut i det här vädret. Men det är ju så att man kommer till en plats där man möter likasinnade och att det finns en plattform för massor av inspiration, så tror jag inte att vädret är ett hinder. Och jag ska prata om raw food. Men i dagens läge så bombarderas man med olika koster, dieter, det är LCHF, GI, paleo, det är man ska vara vegan, man kan vara klimatvegan, man är vegan fast man äter honung, eller så är man pescetarian, då äter man fisk. Ja, det finns olika slags inriktningar och även inom raw food så finns det de som äter raw food, men de väljer att äta råa animaliska produkter också, eller finns det de som bara vill äta massa frukt, och så finns det de som äter 50% rå eller 80%. Ja, så ni förstår, det är ett virrvarr bland alla de här kosterna, och alla ska göra en smal, snygg, sexig och lycklig i kontentan känns som av alla de här kosterna. Men det som jag ska prata om är raw food, för det ligger mig så otroligt varmt om hjärtat och har gjort massor i mitt liv. Och det som jag vill inspirera er till här är att våga testa lite mer rå mat, och även att få er att känna av vad mår jag bra utav. För bland alla det här bombardemanget av olika koster och inriktningar, även om det är etiska eller om det är att man mår bättre i kroppen eller i själen, det finns olika aspekter, så är det så här, vi är unika biokemiska individer allihopa som finns på den här jorden. Jag tänker oss som de här snökristallerna som inte finns en annan lik den andra, så är ju vi också. Så att en kost som är så här paketerad för någon funkar inte på en annan. För att vi är på olika sätt. Vi har olika bagage med oss också. Jag såg ett program igår just det här om man bodde på en bondgård och man ammades längre och man föddes på naturligt sätt, så hade man mindre risk för allergier. Det är så mycket som spelar in i vad som är bra för mig. Så att i det här virrvarret som jag också går igenom bara innan den här snäva raw food nischen, så känner jag att jag hela tiden landar i att vad är bra för mig just nu i den här stunden. För kost ska göra oss starkare, friskare och gladare. Kost, okej, om man gör en detox eller om vi fastar, som vi kanske kommer in på, det kan man då känna att man känns lite skakig, lite, att man rensar ut, men det är ju för tillfälle. Annars så ska mat göra att man blir starkare och gladare och verkligen man har ett högt immunförsvar. Det är därför som vi har
mat. Det ska ge oss energi. När vi pratar om raw food så pratar vi om en livsenergi också, som vi kanske inte alltid pratar om i de andra kostinriktningarna. Och den här lilla flummiga biten ska jag alldeles strax gå in på för den som intresserar mig också, den här livsenergin, den här livskraften som den råa maten står för mig. Är det någon som är helt obekant till raw food som sitter här inne, som aldrig testat? Wow, härligt! Det var så att jag började för snart 11 år sedan med raw food. Då hade nog kanske alla räckt upp handen mer eller mindre, för det var inte så känt. Det som var känt var mer levande föda, som fick sig en boom på 70-talet med vetegräs och groddar och fermenterat och blötläggning med Ann Wigmore. Hon var verkligen en som satte lämnar över stafettpinnen sen det som har blivit liksom lite lyxigare och lite mer dekadenta raw food så att säga. Men så att det har hänt mycket, precis som Christer sa inledningsvis här, vad har hänt de här 20 åren sedan han var vegan, vad har hänt med raw food de senaste 10-11 åren. Och varit med på den resan, det har varit fantastiskt att se hur det har utvecklats. Men innan jag går in på raw food lite mer, och jag ska också säga det att på grund av att jag har monter där uppe på grund av sjukdom så är jag mestadels själv i den montern, så att jag kommer att ha ett öppet forum för lite frågor där avslutningsvis, just för att jag inte har så möjlighet att ta frågor efteråt här vid scenen, så då får man komma upp till montern, så då kan ni som vill fråga kommer jag ha en kvart så att vi kan ställa lite frågor, för jag tycker det är intressant vad ni vill veta också. Jag kan ju stå här och prata till morgon bitti, jag ska vara här klockan 12 imorgon, och jag ska nu stå här till klockan 12 imorgon bitti och fortsätta, för jag tycker att det är så fantastiskt och har så mycket att dela med mig och vill jättegärna svara på frågor. Men mitt namn är då Erika Palmkrantz-Assis och jag bor här i Göteborg. Jag har 2 barn, Saga och Liv, som kommer hit sen. Jag vill hälsa på dem också, och så min man Sam. Jag har ätit, levt och antats raw food i snart 11 år. Och jag var väl som en vanlig, normal tjej, åt nyttigt och hälsosamt tyckte jag och tränade. Jag hade min vegansläng där på gymnasiet innan jag träffade en kille som vars pappa var vd för Scan. Så att då började man käka hamburgare och grejer, så att då blev det, tyckte de jag var knäpp, och så började jag äta kött. Så, men det gör jag inte längre. Men det är lustigt hur livet kan ta sina vändningar. Men, så att jag har alltid varit intresserad av mat och träning och röra på mig. Och jag trodde att jag åt nyttigt. Och att mat verkligen skulle vara energi. Men jag förstod när jag hade träffat på raw food att så var det inte. Att det var jag trodde var äta nyttigt och vad som gav mig livskraft gjorde inte alls det som mat kan göra för en. Jag hade alltid lite ont i magen. Jag hade alltid lätt att lägga på mig i vikt. Jag hade alltid lätt att jag svullnade upp i kroppen, la på mig vätska. Jag hade otroligt varierande eller svajande blodsocker. Jag blev glad och så dalade det och så åt jag någonting med sött och så åkte det ner. Så att så var mitt liv, och humöret följde ju tyvärr med det här blodsockret. Och så kände jag att den här lilla glöden till livet, vad har livet egentligen? Vad är själva essensen av livet? Jag kände att det fanns ju liksom inget så himla roligt att leva. Jag gick till jobbet och så gick hem och så var det helg och så gick man och tränade. Det var ett sånt grått ekorrhjul, en sån här. Det kändes mest som en sån här tråkig dag. Jag tänkte, ska livet vara så här, men då kan det lika gärna kvitta. Så att jag sa upp mig på mitt jobb för att skapa utrymme. Det är som när vi gör en detox. Vi rensar ut och skapar utrymme i kroppen också när man fastar. Så rensar man för att liksom göra en ny plattform för någonting annat som ska komma in. Så att jag sa upp mig för att jag tänkte att nej, men nu ska jag Nu ska jag hitta hem här. Det var en stor på vinlägen här, se om jag är tillräckligt teknisk. Är det någon som vill komma fram och hjälpa mig? Nej, kolla! Kunde. Jag är van vid Mac, det är där PC var ju man kan röra på. Så då tänkte jag, nu ska jag ge mig ut på en resa här för att hitta hem. Och att på den här resan så hittade jag mer hem än vad jag någonsin trodde att jag skulle göra. Jag hade hört talas om min kusin som har en hemsida som jag verkligen rekommenderar, som heter thegardendiet.com.
Hon har ätit råfugl nu i över 30 år och hennes för detta man har de separerat i snart 50 år. Storm heter han. Så Storm och Gingy, de hade då dagsläget 4 barn och de behöver hjälp. Och jag tänkte, jag åker dit och pausar lite och är lite halv och här och hjälper min kusin. Och så gick jag in och kollade på hemsidan. Jag hade hört talas om hon var konstig och de såg madrasser och bara åt nötter och frön och apelsiner. Och de var lite såhär, hippie-like som bodde i Kalifornien. Så gick jag in och kollade på hemsidan och bara, det var ju verkligen så. De stod där och bara åt det 100% den här konstiga fågelmaten. Tänkte jag, strunt i det, jag åker dit och tar hand om barnen och går till närmsta pizzeria eller hamburgerkedja eller handlar min vanliga mat. Så på flyget dit så tänkte jag, men gud vad har jag gett mig in på egentligen? Här ska jag vara i 10 veckor och vara i deras hem där man inte fått in en lagad matbit i huset. Liksom. Det är abandoned. Liksom. Eller man tar inte in någon lagad mat i deras hus, så är det bara. För Storm så var lagad mat lika med cooked food is the demon. Liksom det har han präntat in i mitt huvud. Vad det nu innebär behöver vi inte gå in på här, men för honom så var det som var det viktiga. Så då fick man inte till sig, hur ska jag klara mig? Hur ska jag kunna vara mätt? Hur ska jag kunna få näring? Hur ska jag orka på den här maten om jag nu inte hittar någon annan mat? Och jag hade också föreställt mig att de skulle vara bleka, taniga, energilösa varelser, min kusin och hennes barn och hennes familj då. Men när jag kom dit så möttes jag av strålande människor som såg så hälsosamma, friska, muskulösa, otroligt fantastiska, intuitiva barn med väldigt öppet hjärta men också väldigt, väldigt mycket energi för att få när man äter väldigt ren mat. De hade för mycket energi som vi var tvungna ut och rasta dem varje dag och jaga dem. Och det är det som man får mycket av raw food, så är det energi. Så att när jag kom in i det här kök så 40 kilo apelsiner, solmogna tomater, avokados och en sån här ung kokosnöt i kylskåpet, så blev jag blixtförälskad. Och där hittade jag hem. Mitt svajande blodsocker försvann på en vecka. Jag tappade 3 kilo i vikt. Jag la inte på mig vätska längre. Och min alltid bullrande mage, så förstod jag, är det så här när magen är lugn? Då förstod jag hur det var, bara efter en vecka, hur det var att må bra. Och bara på den veckan så kände jag också att jag fick tillbaka den där glädjen. När man vaknar på morgonen och bara, det är en ny dag, undrar vad som ska hända idag, vilket äventyr. Så där var jag i 10 veckor åt 100% närproducerad ekologisk och rå mat. Nu var det i Kalifornien när man bodde bredvid apelsinlundarna och det är varmt och skönt och man kunde gå på restauranger för 10 år sedan. Så det var fantastiskt. Men när man kom tillbaka till Sverige så var det säkert som Christer tänkte på när man var vegan för 20 år sedan. Att man sa, levande föda kanske jag hört talas om, jag går för det här ingen hört talas om. Så jag kände mig otroligt ensam i det här. Min mamma som skulle varit med på scen men tyvärr fick den härliga vinterträffen som inte är här då. Hon blev den som testade allt. Jag började stå i mitt eget kök, utforska, experimentera. Jag läste på nätet, det fanns en nedlagd råfugblogg, det var det som fanns. I dagsläget, jag vet inte hur många, finns det 1000 råfugbloggar bara i Sverige, man delar recept. Så det är fantastiskt vad som har hänt. Men då började jag skriva den här boken Råfugl på svenska. För att visa vad råfugl är. Så att råfugl är som sagt grönsaker, gröna blad, nötter, frön, alger, skott, groddar, frukter, bär, superfoods, vissa sädesslag, oljor och även honung om man väljer att använda det. Och maten upphettas inte över 42 grader. Och vad är de här magiska 42 graderna egentligen? Ja, det är rätt mycket magi i de där 42 graderna. Först och främst så försvinner ungefär 80% av näringen när man upphettar maten. Och i ett samhälle som vi lever nu där maten innehåller 50% mindre näring än 100 år tillbaka i tiden, har jag läst lite olika, men ungefär. Eller vi är mer försurade, det är mer stress, mer föroreningar. Så att nu om någonsin så måste vi äta mat med massor utav näring. Och den maten som också är processad som vi äter, den
stjäl ju tyvärr näring ifrån oss också som socker. Så att vi försöker ju att få i oss så mycket näring som möjligt för att ha ett högt immunförsvar för att kunna leva så länge som vi kan leva till vi är ungefär 125 år. Så det är inget problem egentligen för mänskligheten om vi lever i en hälsosam miljö och ger kroppen näring och inte belastar den så mycket. För då får det också belasta kroppen ganska lite. Allt man gör belastar kroppen, det låter så tråkigt att säga, men att man ska försöka minska belastningen så mycket. Så när man blötlägger och groddar och man dricker juicer så minskar man belastningen för kroppen. Våra inre organ behöver inte jobba på samma sätt. Det är också när man upprättar maten så försvinner stor del av de här levande enzymerna. Jag har hört talas om dem tidigare. Och de här levande enzymerna de är som näring för våra celler också kan man säga. Det är därför Rawford kallas för den självläkande kosten eller föryngringskosten. För vi föds med en enzymförråd kan man säga. Och det försvinner med tiden. Så att egentligen och man kan knapra på det enzymförrådet också om man sover dåligt eller kanske till och med tränar för lite eller till och med tränar för mycket, äter dålig processad kost. Så det finns många olika livsstilsfaktorer som gör att man knaprar på liksom det här enzymförrådet. Eller jag brukar se det som en så här förråd med livskraft istället som man får vara liksom ganska rädd om. Så att när man äter mat som har de här levande enzymerna intakta så hjälper vi kroppen att läka sig själv och leva till vi är 125 år och vara friska och lyckliga så att säga. Jag tror att det går hand i hand genom att vara frisk. För när man är sjuk så är det bara en enda sak som man önskar sig. Det är att vara frisk. Men när man är frisk så har man 1000 önskningar. Så att det får man komma ihåg att när man tänker att gud vad tråkig den här juicen smakar. Så jag brukar säga att ibland gör det bara gott för kroppen. Det smakar inte så gott i munnen när man tar en shake och så bara känner man i kroppen och bara det här kändes bra men det var ingen upplevelse i munnen riktigt. Så att om man tänker på att jag vill minska belastningen på min kropp och ge den så mycket levande enzymer som möjligt för att kroppen ska få möjlighet att läka sig själv och även liksom vara så ung som möjligt. Det som också händer när man upphettar maten så försvinner mycket av vätska. Om man har så här mycket spenat, om ni skulle lägga den i en mixer och mixa den, klart det blir mindre men det blir uppblandat. Men är det så att man tar den här påsen med spenat och lägger den i en stekpanna så blir det så här lite kvar ett litet hörn. Det är mycket av vätskan som har försvunnit upp i luften som vi egentligen behöver till våra kroppar. Vi kan dricka vatten, mängder med vatten, men det är alltid lättare för kroppen att tillgodogöra sig vätska när det kommer i form av färska frukter och grönsaker och bär. Det består ju ungefär, ett spädbarn har 95% vatten med ungefär 70-75% vatten. Det är lite olika, man läser på olika ställen. Så att vi behöver väldigt mycket vätska och en folkhälsosjukdom i dagsläget. Att man har kanske dålig mage, att man lätt fryser, huvudvärk, förstoppningar är att man dricker för lite vatten. Men istället så går man och tar ett piller. Så att genom att äta frukt och grönsaker så får man i sig på ett mest naturliga sätt, för det kommer i en kombination med salter och vitaminer och mineraler, så kroppen har lätt att ta till sig det. Så att då bevarar vi vatten så vi håller en bra vätskenivå i kroppen. Men sen också det som jag tycker är fascinerande och otroligt intressant med Rawford är den här livsenergin. Har ni känt på den någon gång? Den livskraften som den levande maten, den råa maten innehåller. Har ni känt skillnaden någon gång? För många är det så här att men jag behöver inte äta 100%. Och jag inspirerar alla till att äta så mycket liksom Rawford levande föda som man får till i sitt liv. Men om ni har testat att äta 100% under en viss period så är det jättestor skillnad. Men om man ätit 100% lagad mat och ökar till 50% så är det också en ofantlig skillnad. Och sen när man ökar ända upp till 80% så
så är det också en fantastisk skillnad. Just att kroppen får det här, man får vätska, man får levande enzymer och får näringen, men också det här som vi inte kan förklara, den här energin som försvinner när vi upprättar maten. En slags livsenergi. Och den kallas för biofotoner. Och det är, om man ska förklara det, så är det svagt utstrålande av energi. Och ni som har kanske sett auror och ser hur de bilderna ser ut. Jag kan rekommendera ett visst som heter Kirlian-fotografi som ni kan googla fram. Kirlian. Och där kan man se skillnaden på exempelvis på en tomat som vi lagar och en tomat som är rå. Och då kan man se hur deras energifält har blivit mycket mindre när den är upphettad än när den är rå. Och i min verklighet så tror jag att den där energin också påverkar mig och min energi. Och man behöver inte tro det, men jag tror det. Och nu delar jag med mig vad jag tror. Så att och det är ofta det som man känner, eller någon kommer fram till om man har provat att äta mycket mat. Har det hänt någonting med det? Ja, du har lite lenare hy, du har lite klarare ögon. Men det är något pyr i blicken, det är någonting som människor inte kan sätta fingret på vad det är. Så ni har varit med om det, ni som ätit rå mat. Att ni får den feedbacken. Och det är så här att det har hänt någonting med energin kring dig som inte går att förklara, men det är så uppenbart att det har hänt. Låter kanske helt spacigt, men det är det som fascinerar mig med den råa maten. Och verkligen så här, det är det jag utforskar. Det är fantastiskt intressant med fetter, protein, kolhydrater och det ska sättas samman för att bli det kompletta. Men jag är torsk på den här livsenergin. Så att jag är så att kroppen bara, allting kommer med levande enzymer som en av mina raw food gurus som heter Gabriel Cushions. Om allting kommer med levande enzymer så kommer det en komplett universell liksom, form. Och kroppen bara kan adaptera det. Så det är jättefint liksom när man får läsa böcker som har den inriktningen, den här livsenergin. Det kan låta jätteflummigt, men jag tycker det är bra att nosa på det och även i den här hysterin som jag inledde med när man ska räkna fetter eller proteiner eller inte äta några kolhydrater. Nej, men jag går på livsenergi. Det är den energin som jag ser i den råa maten. Och den energin har gjort att man får mycket energi. Så därför skrev jag 9 böcker under de här 10 åren. Under de här 10 åren så har jag träffat väldigt många människor och varit ute och föreläst och fått väldigt många fina mejl, liksom, hur raw food har förändrat deras liv på en essentiell grund. Så det är otroligt fint, och om man inte har utforskat det så verkligen hoppas jag att när ni går hem, ni kan gå in på min hemsida. Jag har vykort här, rawfoodbyerika.se i min hemsida, men jag har vykort och visitkort. Att ni går in på hemsidan, skannar av recepten, gör ett recept och bara testar att göra detta och så bara känner, hur kändes det? Hur landade den här måltiden eller smoothien eller godsaken eller bollen i min kropp? Hur kändes det när någonting var fyllt med livsenergi? Och för någon kan man säga, det där låter för mycket och för jobbigt. Så hoppas jag att ni kan i alla fall se att 50% får vara en del utav mitt liv. Och det är ganska enkelt att gå 50% då. Vi är alla olika människor, men en del behöver göra det. Jag får gå all in, annars så kommer det inte bli någonting. Och är det en sån person så rekommenderar jag bara att göra på för 1 vecka, 1 till 3 veckor, eller att man gör det 1 månad. Är det så att du får lura in dig själv så är det bra att ta bort alla de här sötsakerna som man äter annars och ta in raw food desserter eller de här sötare kakaonipsen som jag har i provsmak i montern. På något sätt ta bort alla de här processade vetemjöl, om man fortfarande äter mjölkprodukter, vitt socker och bara göra raw food godsaker. Och bara göra den justeringen i sin kost gör jättestor skillnad. För det minskar också belastningen på kroppen. Eller bara att implementera en grön smoothie eller en juice per dag är också fantastiskt.
Och så bara se och byta ut den där snabba snickersen kanske på Pressbyrån till att men shit, jag köper 2 bananer istället. De här små skiftningarna i livet, det är de som gör den hela stora skillnaden egentligen. Så att våga testa där, hur kan du ta, oj det blev en grön smoothie, oj det blev, jag äter inga andra desserter nu än bara raw food desserter, oj jag vill köra en hel dag raw och se hur det känns. Och sen som på alla andra koster så kan det bli helt snett när man äter raw food, om man bara går omkring och äter morötter hela tiden så bara, jag mår inte bra. Och det blir så här, nej, men det får ju vara en balans. Och den balansen har jag försökt att dela med mig av utav i mina böcker. Så jag har 6 av mina böcker där uppe, de andra 2 är publicerade på ett amerikanskt förlag och en på ett tyskt förlag. Så att 6 olika böcker har jag uppe i min monter om ni vill kika vidare. Och jag är också här hela dagen givetvis och imorgon. Om ni inte får möjlighet att gå förbi idag. Vad jag skulle säga mer? Jo, det här är min senaste bok, Rawsome. Det är just det här jag ville få inspirera människor till att byta ut glassarna så att den kom i maj. Så det är glassar, milkshake, mjölk, det vet väl ni som är här vad det är för någonting. Milkshake istället för milkshake. Mjölk är växtbaserat betyder det. Smoothiesar och juicer. För att bara byta ut detta i sin kost så mår man mycket, mycket bättre. Och som jag sa tyvärr då så har jag lite kort för folk i monter. Så att jag öppnar upp för lite frågor här innan jag avslutar. För det viktiga är ju att ni får veta vad ni vill veta också tycker jag. Kort bara så ska jag säga, imorgon har jag en workshop i någon lokal. Jag kommer inte ihåg namnet på den. Men då ska jag visa ungefär hur en råfooddag kan vara upplagd med frukost, mellisar och luncher och så får vi se hur många det blir om jag har möjlighet med provsmak och sådär. Annars så är det lätt att göra det och applicera det hemma själv sen. Så, är det någon som har några frågor? Ja, vi börjar där borta. Vi har en mikrofon här också. Ja, men vad bra. Vet du hur det går runt? Eller det kanske var stark röst? Ja, jag har stark. Ja, bra. Jag har 2 frågor. Den första frågan är alltså kostnaden. Om man skulle äta 100% i en månad. Hur mycket skulle det kosta jämfört med vanlig kost som man lagar? Ja, precis. Så egentligen så kostar den inte så mycket mer. Den kanske kostar några 100-lappar mer. Det som kan kosta är att man inte har basutbudet i skafferiet hemma. För det tar ju, som att köpa en hel nätpåse så är ju den ganska dyr. Man kanske bara äter halva den månaden. Men det har ju varit en lite dyrare inköpskostnad och bunkra upp det där skafferiet som man annars har. Kanske sojafärs i eller att man har pasta eller... Så att ha ett basskafferi kostar lite grann och vad heter det? Göra i ordning så att säga. Sen när man äter ute så är det man hittar en restaurang så är det inte samma om man bara köper en falafeltallrik med pommes frites någonstans. Så där är också skillnad när man äter ute. Så att det kan kosta några 100-lappar mer. Men det som man får tänka är att man också man är sällan sjuk. Det blir som en livförsäkring egentligen. Istället för att sätta in en pensionsförsäkring så lägger man den på matkontot. Men det är också olika om man tränar mycket eller om man är liten i maten så varierar det också. Och vad man har ätit innan. Har man inte valt ekologiskt innan och har man ätit borbis eller nudlar eller så blir det jättedyrt dyrare också. Så för att råfood går hand i hand med ekologiskt just för att vi väljer ren mat. Och den här omtanken om hela jorden också. Att det inte bara jag som ska må bra utan det är bonden och hela kedjan till mig ska ha mått bra. Så att det kan kosta lite mer kan det göra. Vad andra på? Ja, den andra frågan. Jag tränar ju väldigt mycket. Jag har sysslat med Sverige och sådär. Och om jag skulle välja att äta raw food istället för vegansk kost, är det lätt att träna och sitta på raw? Ja, det finns ju många som tränar som äter rå mat.
det man får, och det är också olika inriktningar. En del som tränar mycket, de äter mestadels frukt eller 80-10 i kosten. Men det är också, man kan träna, det finns många rawfoodister som tränar mycket och får jättebra resultat. Man får ju också kanske säkerställa proteinkällan och ta extra proteinpulver, risprotein, hampaprotein eller andra proteinpulver som finns, och att man kanske får i sig större mängd kolhydrater och liksom nyttiga fettsyror. Men det går absolut bra att träna. Gör det. Sen också inriktningen. Det är så att jag vill vara snabb och springa maraton, eller som du cyklar, eller vill jag bygga muskler, och vad har jag för grundfysik i början och få utveckla just det, den kategorin av träning. Så det får man ju också se till. Om man håller ute och har led eller styrka, eller liksom som yogisar, de älskar att äta rawfood för de blir ju så här, de kan linda in sig själva, och andningen öppnar ju upp otroligt mycket när man äter rawfood. Det är som min man, jag träffade honom på en detox en vecka, han var så kär så han bara gjorde det. Så han har inte gjort det sedan dess nämligen. Men han tränar mycket yoga, så att han kände sig som dammsugare. Han bara andades in, liksom andetaget tog aldrig slut för att allting var så rent. Och kände sig väldigt liksom, fin och så, lederna. Han är stor del på för man inte bara. Någon annan fråga? Ja. Jag undrar vad du tänker om lönnsyra. För jag har sett många bloggare som använder det, men det är väl inte rå? Nej, det är upphettat, och det finns så här gränsmat som dijonsenap, balsamvinäger. Och jag äter inte 100% rå. Nu har jag en dotter som är 11 månader som jag fortfarande ammar. Så att jag liksom, då måste jag vara hemma och liksom ha superkoll. Och när man har barn, som har familj och barn, det är så här, oj, jag har äta idag, wow, fantastiskt egentligen. Så lönnsyra, det använder man. Och många använder lönnsyra istället för agavesyra. Agavesyra kan vara lite dyrt och lite omständigt att få rå, och det kan också vara att det påverkar blodsockret lite för mycket. Och jag experimenterade, jag har inte använt lönnsyra, men sen blev jag nyfiken på lönnsyra. Så då började jag testa det. Jag kände att mitt blodsocker mådde mycket bättre av lönnsyra, och att smaken blev godare, för agave kan vara lite stark och för söt. Så man använder någon gång då och då. Men vill man ha 100%, så många som jag känner de undviker det. Men jag har ett sötningsmedel som jag verkligen rekommenderar som heter Jakonsyra, som kommer från en rot som är rå, som är väldigt låg för kemiskt index, innehåller mineraler och även de här frukt- och oligosackarider som gör att vi inte tar upp sötman på det sättet utan passerar. Så att det är mitt favoritsötningsämne, eller medel. Så lönnsyra, absolut. Om det är så att man inte vill vara hardcore 100%. Ja, det där är ett kärt ämne. Då har vi Saga som är 8 år. Och första året så fick hon mestadels rå och vegansk kost. Tills hon var 1,5 kanske. Sen såg jag på henne, som jag har sett på många andra barn som äter mycket rawfood. Hon började få gråa tänder. Gråa betyder att man inte har tillräckligt med mineraler, att man liksom dränerar kroppen på mineraler och får känsliga tänder. Det är ett dilemma inom rawfoodkosten att man får för känsliga tänder, att man inte har tillräckligt med mineraler i sin kost. Man äter för mycket sött hela tiden, så att det hela tiden är en syraattack. Och jag har också haft det dilemmat när jag åt för mycket frukt. Jag kunde inte bita, jag kunde inte ens titta på däcket. Det var isar i mina tandhalsar. Så att då försökte jag se hur kan jag lösa det här. Liksom. Så det var då jag började med äta mindre sött, och jag gick mer åt liksom, fett- och proteinhållet. Det var som fungerade för mig. Så att då började hon få mjölkprodukter, och hon istället för ersättning hon började också äta ägg. Och då efter bara några månader så blev hennes tänder vita, och då blev jag såhär, attans liksom. Det här var inte alls det som jag ville. Jag ville att hon skulle klara sig på 100% vegan och rå mat, men jag får ju sätta mig själv vid sidan av, och hon får göra sin resa med sin mat, men att ställa fram
på morgonen får hon äppeljuice med vetegräs i varje morgon. Och så äter hon någonting till. Ibland äter hon chiagröt och äter mycket frukt och grönsaker. En grön smoothie, juice av vetegräs. Grönsaker och morotstavar och liksom råa desserter. Men hon måste ha varit nyfiken på att äta kompisar med godis och inte jag godis. Vad är det godiset? Så att det är jättesvårt, men nu har jag en liten till som jag experimenterar med. Så att jag tycker att man är mamma, man får liksom vara förståndig i hennes och möta hennes näringsbehov. Också de är växande varelser, de är inte som jag som är vuxen på det sättet. Sen finns det ju hjälp att få, men också så kan man känna sig väldigt ledsen emellanåt när dietisten säger om Gud får inte alls i sig den näringen. Och då ska man dra upp alla superfoods som den här lilla bebisen får. Och får hon inte i sig tillräckligt av det, så den där barnet som bara lever på barnmat, ja, hur ska man jämföra? Så att som min morsa gjorde han där hirschgröt och fick hon lite så här rå jordgubbssylt till. Nej, hon ville ha min superfoods smoothie på mandelmjölk och chiafrön och alla de här olika pulverna som jag har. Den ville hon äta istället. Så att det är det så att de måste utforska själva lite grann. Men att man hela tiden erbjuder dem och ställer fram. Och ibland får man vara, som jag gör med min 8-åring, så här, häller upp så här mycket smoothie så behöver man egentligen bara dricka så. Så dricker hon halva och så jag dricker. Nej, jag får inte dricka mer, säger jag. Utan men då har fått den lika mycket som jag tänkte att man skulle få i sig, som man får lite smart. Så att man hela tiden erbjuder att du är förebild hela tiden. Dricker du vetegräs på morgonen, det är klart att hon blir nyfiken. Har vi alltid grönsaker på bordet eller groddar, ja, då äter ju hon det. Men hade inte haft det hemma eller ställt fram det på bordet så hade hon inte ätit det heller. Så att på det sättet tror jag att man får se barnets individuella behov helt enkelt. Kanske lite luddigt svar, men det är det svar jag kan ge. Ja. Hallå, jag undrar lite om groddar och så. Jag tycker det är väldigt svårt att få typ bönor och groddar. Linser går bra, alfafrön går bra, groddar, det är möglar oftast för mig. Samma sak med säd tycker jag också är svårt. Bovete är det som funkar. Så jag undrar om det har något tips på hur man lyckas med sina groddar. Och så undrar jag, för det står ibland att man ska förvälla vissa groddar, till exempel sojabönsgroddar, kikärtsgroddar, för de innehåller någonting, jag vet inte. Ja, en enzym som man gör att man inte kan ta upp näringen i dem, som bara försvinner när man upphettar. Och där är så här, en del säger det och en del säger det andra. Så att jag groddar kikärtor kanske inte är det som jag gör oftast. Men så finns det ungefär hälften som säger att du måste förvälla dem och hälften säger att du behöver inte förvälla dem, utan de här enzymerna försvinner i blötläggningen och i groddningsprocessen. Och en del kan känna att bara, det här kändes liksom inte bra i magen. Och så när jag kanske ätit groddade kikärtor, bara, nej, det kändes helt okej. Så att det här är svårt. Det är bland de här kostinriktningarna, även inom raw food, många personer säger olika saker, så blir man förvirrad. Jag känner att jag bara går in på en blogg så blir jag konstant förvirrad. För att bara, men vad är jag i det här någonstans? Så att, hur känner du när du inte har blötlagt? Så testa det. Och för att lyckas, det finns ju de här påsarna man kan grodda i, groddpåsar. Har du testat det? Nej, groddpåsar är ganska bra för de hänger man. Det finns ju de här groddlådorna, Bergs groddlådor. Jag köpte en sån automatisk sprinkler för 1000-lapp. Jag tog bara plats och var jätteomständig. Så att ofta så groddar jag bara i en sån vanlig groddburk hemma. Men sen jag tror jag också att det är mycket miljö runt omkring. För jag gör på precis samma sätt groddar i min gamla lägenhet som jag gör i min nya, där vi bor nu. Och nu lyckas jag med groddarna, det möglade de alltid. Så jag vet inte om det var någonting med, som genomströmning och luften, och väldigt dålig ventilation i den lägenheten jag bodde tidigare. Så jag vet inte om de yttre faktorerna också kan påverka. Men att skölja dem är ju jätteviktigt.
Kanske morgon och kväll. Testa de här olika lådorna. Linser groddar jag bara i vanligt urkslag på köksbänken. Och sen när det är sommar får man vara lite försiktig med att grodda också så att det inte blir bildas bakterier och för mycket mögelsporer. Så att testa de olika alternativen. Med groddpåsar brukar alltid lyckas nästan. Det är väldigt enkelt också. Det finns groddpåsar att köpa. The Sproutman heter den. En gubbe som är bäst på grodda. Några fler frågor? Jag ska hinna 2 stycken till. Ja, jag har en liten, en tanke eller typ undring kanske. Typ, jag äter mycket råkost för att jag tycker det är gött liksom. Men ifall jag skulle äta mycket mer råkost, eller liksom problemet för mig är typ att det är svårt att äta tillräckligt mycket liksom, om man säger kilokalorier, typ, eller så att man inte blir smalare liksom. Att man får i sig nog mycket för att liksom, man blir så mätt fast det är inte kanske lika mycket liksom. Precis, jag förstår vad du menar. För mycket fiber och man blir mättad och att grönsaker, ett salladsblad, liksom, man kan inte ha så här mycket sallad som att det är 100 kalorier egentligen. Så att det är då man får kanske komplettera med de här som är lite mer kaloririka frukter och grönsaker som kanske banan innehåller mycket kalorier och att det är det som jag tycker är så bra med råfrukt. Man får äta råfruktdessert varje dag för att jag måste det för att fylla upp mitt kaloribehov nästan. Men jag vet att min näringsterapeut som jag konsulterar, hon lever på 800 kalorier om dagen. För hon tänker inte kalorier, hon tänker bara näring. Hon vill ha optimerat med näring. Så att jag har gjort en bok som finns där uppe som heter Kickstarta med Superfoods. Och det kan man kan se hur lite kalorier man behöver äta, eller inte hur man behöver äta för den är liksom inriktad mot att gå ner i vikt. Men att de här superfoodsen är ju komprimerat med näring men också kanske inte hampafrön men de har också kanske lågt kaloriintag. Så att istället för att kanske snöa in på att räkna kalorier, jag vet att en del gör de här kronometrarna och som de som äter 80-10-10 som mycket tänker på kalorier men de äter nästan 3000 kalorier per dag och en tjej som jag, de äter ju kanske 10-20 bananer om dagen för att fylla upp det där kaloribehovet. Så experimentera att kanske inte, om du tycker att det blir för mycket att äta grönsaker så kan man ju lägga till också oljor. För vi behöver ju nyttiga fettsyror. Man kan använda frön, olika superfoods, kanske en del torkade frukter för att man ska komma upp lite i kalorinivå. Så att det är det som jag rekommenderar. Sen har man ju de olika inriktningar inom raw food som om man vill äta jättemycket frukt så är det ju bananerna som hjälper till att man kommer upp i kalorinivå. Annars så kan det vara fetter eller nötter och frön som hjälper till att man kommer upp eller torkad frukt. Men jag tänker alltid så här raw food som husmanskost. Jag funderar på en ny titel på en bok, så här raw food goes husman liksom. Att raw food är verkligen en husmanskost och hur kan man ha en balanserad kost och få tillräckligt med kaloriintag. Men jag har gjort en 3 dagars matdagbok och lämnat in till en dietist och då håller jag mig kanske bara någon 200 kalorier under vad som rekommenderades. Men det var bara för mig att dricka ett glas apelsinjuice och liksom var det klart eller äta en banan till så hade jag kommit upp dit. Men alla mineraler och jag åt lite för lite kolhydrater mot vad man rekommenderar då. Men då var det här bananen som fixade till det. Annars så var allting som vanligt om man jämför med vanlig kost. En gång. Vi kan ta 2 frågorna till så kommer vi läsa. Ja. Jag funderar på om det går att göra en råfooddiet endast på svenska produkter. Det tycker jag är otroligt intressant och det tar jag upp i min bok mitt nya råfoodkök. För där vill jag rekommendera att man ser till de svenska råvarorna. Men om vi tittar vad kommer egentligen från Sverige så då blir det mycket bär, mycket rotfrukter.
jag vet att bovete odlas i Värmland, men odlas det en sesamfrön eller solroskärnor i Sverige? Jag tror inte det. Någon hasselnöt kanske man kan hitta, eller något mandelträd någonstans. Batteriet. Du får prata lite högt för det ändå. Tror batteriet som vi pratar om här. Så jag tror att det kan vara svårt på 100% svensk kost. Men det är faktiskt en av mina utmaningar som jag tänkte jag ska göra ett år och bara leva på närproducerad vilda gröna blad och närproducerad mat. Utforska det, för det tycker jag är otroligt intressant. Och sen som är superfoodsen så kommer långt bort i stan. Liksom. De har kul i tid och inte förpackade i påsar. Så det kanske inte känns som det mest miljö- och klimatsmartaste sätt. Men som jag sa i en fråga i monstern, att en påse kamikamu, en enskild kamikamu-pulver innehåller samma mängd C-vitamin som apelsiner. Så att då är det hellre att ta en tesked av det där pulvret, för det här C-vitaminerna 10-20 apelsiner som ändå också har transporterat. Så att superfood är maximalt 100 gram. Det finns lover, det finns nypon, havtorn, så att det är otroligt intressant och det är någonting som jag vill undersöka mer, absolut. Men jag vet inte. Går ju alltid. Frågan är hur roligt det blir. Ja, nej, vi valsarna. Och kanske inte en enda löv, men ett enda frö. Det kan också bli utbringar eller kakao exempelvis som är väldigt gott. Så att det blir nog väldigt enkelt. Man kan odla vetegräs och skott och groda. Så näringsmässigt sett så är det fantastiskt. Och att man kanske får hålla lite kalorierna lite grann. Ja. Du pratade om den här extra nischen som man får om man äter 100% råkort. Man får då man börjar äta 50 också. Ja, men ska man äta ekologiskt, 100% ekologiskt och få den här Jag förespråkar 100% ekologiskt, men jag äter inte 100% ekologiskt. Fast det är min önskan. Så kanske 90% kanske. För ibland säger jag att nej, men nu vill jag verkligen ha en zucchinipasta och så finns det ingen ekologisk zucchini på ICA där jag bor. Nej, men då får jag ta det. Men jag försöker att personligen själv välja så mycket ekologiskt som jag bara det kan. Och ekologiskt är ju alltid renare. Det är ju mindre tillsatser, bekämpningsmedel, allt det här. Och jag tycker det här, David Wolf, han är också så här One for Europe, att det som inte ser, det som inte ser, det är om vi hade ett äpple och någon kom med en sprayflaska och frågade, vill du ha lite gift på? Nej, det vill jag absolut inte ha. Men om det är så att vi köper ett besprutat äpple i affären så har vi inte sett den där giftflaskan på äpplet egentligen. Så varje gång man tänker att man inte ska köpa ekologiskt så ser jag den här giftflaskan bara för mig själv. Och det är ingen som säger, åh, tack, lite gift, ja, gärna. Så därför så ska vi tänka ekologiskt så mycket som vi bara kan. Och göra så gott man kan. Och sen är det ju att vi har olika utgångslägen. Det är väl hellre ha 100% närproducerat än välja 100% ekologiskt. För att när de närproducerade äpplena har blivit lite besprutade fast de kommer ifrån Kungsbacka. Eller vi ska köpa dem som är insköpade från Argentina fast det är ekologiska. Det är ett ställningstagande som man får ta individuellt. Och som jag säger, jag är inte konsekvent utan jag går också ner och handlar mycket på ekonomin. Hur känns det här? Eller hur känns det här? Vad känner jag kan fungera till? Jag finns ju där uppe vid montern. Men avslutningsvis så vill jag rekommendera och ge en utmaning till alla här. Att i alla fall börja göra sin egen nöt eller frö eller havremjölk genom att använda en sån här. Mycket av den växtbaserade mjölken är tyvärr, när man tittar på förpackningen så är det 2-3% mandel i om man kanske pratar mandelmjölk. Det är maltodextrin, det är sötningsmedel och vi har ingen aning om vad det är för vatten som är tillsatt. Är det filtrerat eller är det källvatten?
Det är bara ett märke som jag vet som har källvatten. Det är ett märke som heter Roots Health som har källvatten i sina vegetabiliska eller växtbaserade mjölker. Så att jag är lite så här tuntig med vatten, att det ska vara bra vattenkvalitet. Så att ha en sån här nötmjölkspåse hemma, eller en gammal melonstrumpa, eller en bh-tvättpåse. Killar, ni får gå och köpa en bh-tvättpåse och sila i. Så att börja göra sin egen växtbaserad mjölk är verkligen det som jag hoppas att ni fortsätter att göra avslutningsvis. Jag lägger mina vitkort och visitkort här. Och jag lägger även några broschyrer till min utbildning som jag har, som heter Raw Life Education. Där man kan bli råförinspiratör och den startar i sommar. Jag lägger det här. Och just det, imorgon har jag en workshop. Och sen i maj, i slutet på maj, den som har lust att testa 100% raw food, så ska jag börja med ett forum som kommer kallas 100% i 100 dagar. Det behöver inte vara 100% i 100 dagar, men det kan vara en kick i baken för att man ska komma igång. Man kan hänga med i 30 dagar. Vi har ett nyhetsbrev på min hemsida, rawfoodbyrika.se, som man kan gå in och skriva minst en e-mail. Då får man även 2 stycken gratis e-böcker. Och så då blir man informerad av det som ska komma. Men här på mina vykort så står en slogan som heter Long Live Life. Och med det så vill jag säga att jag länge lever livet, betyder det på svenska. Och det är som en råfrukt för mig, är som en hyllning till livet. För mitt eget liv, men också för dem som har tagit fram mina råvaror. Och för den här jorden, att vi inte varken belastar oss själva eller jorden så mycket. Utan att vi vill att det ska vara hållbart. Och ett fint liv för både oss själva och mina medmänniskor och vår jord. Så att jag lägger dem här, så varsågoda. Ja, tar det slut, då har jag där uppe imorgon. Så tack för att ni satt kvar och